är det Orkla-ola igen. Vi har sett massa fisk komma. Jag tappade en precis. Jag får gärna gå upp. Fick han typ första kastet eller? Här är ju huggplatsen. Det är massa fisk nu ut. Nu är den storleken jag tappa. Känns det bra? Underbart. Laxögget är gott det. Det var precis det jag sa förut. Man kan gå i flera timmar och nöta. Så. Stora vi önskar det. Kommer ett steg med så stora alla fall. Är det trevligt det? Du kanske ska gå med den lite så du får sidotest på den hela tiden, annars sitter den bara och vila. Så måste han hela tiden pressa ut mot strömmen så drar vi den inåt i detta. Räcker, räcker. Då kan jag bara mot spöt där nu. Ja, men pressa den utåt bara. Eller försök pressa den så han får jobba mot spöt. Känns rätt tungt. Ja. Känns tungt. Ja, han gick runt en sten, va? Han var runt en sten, vet du. Gud, vad jag fattar. Den passen var nog bra, va? Det är bättre backar ibland. För att veva, så att det blir för långt. Nu har han där nere, för du... Jag får gå neråt. Släpp, släpp efter så jag kan gå på rullen, va? Jag ska in den här då. Ja, vänta lite, han är inte färdig än.
fan vad fina var det. Det var roligt. Det var roligt. Vilket as! Fan, jag var här nu. Jo, kom igen. Har du en sån eller? Ska jag krocka av den? Ja. Bra. Håll upp han. Håll här ordentligt. Jag hämtar mitt kondor. Ordentligt, tappat den där. Känns det bra? Ja, helt underbart. Jag löper som man ser på sidan. Gött. Vänta, jag riktar kameran. Håll igen i vattnet lite. Så. Ett, två, tre. Två, tre. Vad vilken fight. Ja, två idag. Tack för tipset förresten. Dubbel. Helt underbart. Nej, det var roligt. Det var riktigt, riktigt roligt. Ja, det var mycket färs då. Vad tror du jag vägde? Vi ska se, jag håller på spröt här. Vi kollar, den kommer in. Det var jättefin. Ja, fan. Men det var... Den var runt en sten där. Ja, det är huggplatsen här. Jag tror jag gick inte över att gå ens. Ja, det är jag. Ja, det hade vi tur. Men det ska man ha också. Gött. Grattis. Bra, återigen.